Det är väldigt mycket enklare att jobba på ett sätt för att det blir väldigt trångt I en lägenhet väldigt fort. Vi har så mycket utstyr, vi har så många ting så detta här är lättare för mig I vart fall. Det är en otroligt gøy jobb. Jag syns Jotun har det en mest fantastiska fagen.